Hej och välkommen till Hotspot. Vi är i vår studio i Göteborg. Och idag ska vi intervjua Mikael Landén som är professor i klinisk psykiatri här i Göteborg. Och vi ska tala om könsdysfori. Välkommen Mikael. Tack så mycket. Jättekul att du kunde komma hit. Jag sätter på dig första gången 30 augusti när det var symposium om könsdysfori på Göteborgs universitet. Mm. Det var ju väldigt bredd på de som talade. Allt från de som utförde könskorrigerande operationer till de som forskar på ämnet. Men det hade pågått en del stök innan och även efteråt. Vad jag förstår så ville inte personalen sprida informationen om det här symposiet. Och det var lite eftermälen och sånt. Vad har du för tankar när man ska liksom lägga ut senaste forskningen och det blir så kontroversiellt? Ja, men det är ett problem i vårt fält att mer än i andra vetenskapsfält tror jag att man anser att en viss typ av forskning eller vissa forskningsresultat inte är önskvärda. Man vill att det ska se ut på ett speciellt sätt. Och ibland har man bestämt sig på förhand om att en speciell behandling eller en speciell metod som man använder är bra. Och där det då anses närmast kränkande att för det första att ens undersöka det kan vara en kränkande handling i sig. Och om man dessutom då kommer fram till resultatet att det här verkar inte hjälpa de här drabbade personerna, då anser man att det ska tystas på olika sätt. Och det där är ju skadligt. Det drabbar naturligtvis forskarna som håller på med det, men det är ju inte så farligt. Men däremot så drabbar det ju naturligtvis patienterna. Eftersom patienterna vill ju ha bästa möjliga vård förstås. Hur ska vi hjälpa personer? Och det normala sättet är ju att man undersöker om en behandling eller en metod och en psykoterapi eller läkemedel eller vad det kan vara fungerar. Och gör det så förfinar man hela tiden behandlingen. Vilka ska vi välja ut för den här behandlingen? Vilka svarar bäst? Vilka svarar sämre? Och när en behandling inte fungerar så brukar vi säga att då ska vi utmönstra behandlingen. Ineffektiv behandling. Och det där pågår hela tiden. Det där är normal skolmedicin. Så det som var sant för 20 år sedan är inte sant idag. Och det som är sant idag kommer inte vara sant om 20 år framåt i tiden. Och det är som det ska vara. Men om man stoppar den processen, då riskerar man naturligtvis fastna i mönster som kan vara bra om man har tur, men de kan också vara skadliga. Och det drabbar ju de patienterna vi försöker hjälpa. Mm. Och vilka är det som försöker stoppa den här forskningen? Det är grupper inom akademin, sjukvård eller utanför eller någon blandning? Eller? Det är nog en blandning skulle jag säga. Så det finns ju en mycket berättigad, letar efter ord här, men rättighetsrörelse kan man väl säga det. Som om vi backar lite så vet vi ju alla hur det var att vara homosexuell tidigare. Vi har betraktat det både som kriminellt och som syndigt om man hade någon religiös syn på det. Men också som en medicinsk sjukdom som man skulle behandla. Och det där gör vi ju inte i västvärlden längre. Tack vare mycket, kanske inte främst forskning faktiskt, utan främst genom en rättighetskamp, en kamp för de homosexuellas rättigheter. Som ju inte behöver någon behandling förstås, utan bara få leva som man är. Men den har lite grann nu lämnat homosexualitet som sitt ämne för kamp och gått över till transrättigheter. Också av väldigt legitima skäl eftersom personer som har upplevt könsdysfori och som betraktar sig som trans har utsatts för diskriminering och ja, ibland hatbrott förstås. Så det finns mycket att arbeta med där. Men i den rättighetskampen så har man också kopplat in hur man ska medicinskt hjälpa de här personerna.
Och det menar jag är ett misstag. För medicinsk behandling är en rättighet om vi vet att den fungerar. Men vi betraktar ju normalt inte medicinska behandlingar, vilken som helst, som bara en rättighet vem som helst kan begära. Jag kan inte, om jag får cancer så kan inte jag, så är det ingen rättighet att jag hittar på min egen behandling för det och driver någon slags, att det offentliga ska stå för den behandlingen. Om det inte finns evidens eller vetenskapligt stöd för att den fungerar då. Men det menar jag är ett misstag, att man har då utvidgat den här berättigade rättighetskampen till att också innefatta medicinska åtgärder. Och medicinska åtgärder, där svarar, där är vetenskapen väldigt bra. Vi är väldigt duktiga på att ta reda på om saker fungerar eller inte. Och det borde man överlåta åt vetenskapen. Det var ett långt svar. Mm. Jag kommer inte ens ihåg vad frågan. Vi frågar, var kommer den här påtryckningen ifrån? Kommer de utifrån eller kommer även inifrån? Så det är ju en då, om vi ska kalla det transrörelsen. Mm. Eller de kanske vill kalla det något annat, får man gärna göra. Men det är en sak. Men det är också så att man har varit väldigt framgångsrik på ett sätt i den här kampen. Så många på den professionella sidan har slutat ställa sig frågan om detta är en behandling som fungerar. Man anser att det är inte riktigt relevant, utan vad vi ska göra här, vi ska lyssna på våra patienter, vilket är självklart, men vi ska också göra som våra patienter säger, vilket inte är självklart. Så en stor del av professionen är också motståndare till att överhuvudtaget undersöka om några av de behandlingar som vi använder, vi kanske kommer in på det, fungerar. Och det där märker vi när vi försöker publicera vetenskap, att vi får då, det går till så att man skriver en vetenskaplig artikel och så skickar man den till en tidning för granskning, och då får man normalt tillbaka kritik, att du har gjort så eller så, ändra på detta. Och det får vi också, men den kritiken är inte ni har gjort fel, ni måste göra på ett annat sätt, utan den kritiken är att det här är farlig forskning. Ni ska inte ens studera detta. Och det där är skadligt för fältet. Men har inte det här också att göra med inte bara då att man ser på enskilda människor, hur de vill leva, utan det finns en hel teoribildning bakom. Alltså man talar om queer-teorin som Judith Butler har varit en moder för. Alltså man vill att hela samhället ska se på frågan på ett annorlunda sätt, och som är starkt kopplad också till postmodernismens framgångar i samhället, kunskapssynen och forskningens syn. Så är det, och det där är ju inte mitt specialområde, det får man tala med filosofer om. Men absolut är det så att det går väl ytterst tillbaka till Michel Foucault, eller ännu längre tillbaka kanske, att det finns inga sanningar. Alla teoribildningar gör oss till fångar, vare sig det är liberalismen eller marxismen eller någon annan modell. Utan den enda sanningen som finns, det är min individuella sanning, och den beror mycket på vilken identitet jag har. Och min sanning är lika sann som din sanning. Och det där har ju anammats inte minst av ytterhögern förstås. Där man pratar om alternativa fakta, och Trump har sin sanning och alla andra har sin sanning. Så det postmodernistiska tänkandet, att det finns ingen sanning, allting handlar egentligen bara om makt. Det är klart att det var en väldigt viktig väckarklocka, att det har betydelse vilket perspektiv man kommer ifrån när man studerar en fråga. Men det blir också extremt när vi aldrig kan nå någon konsensus, någonting som vi tillsammans faktiskt tycker att det här är det bästa vi vet just idag. Låt oss arbeta utifrån det. Och då blir ju kunskapen en maktkamp istället. Alltså vems narrativ ska vinna? Exakt så. Mm. Så att då handlar det ju om att man samlas kring en grupp, och då blir identiteten i den gruppen väldigt viktig, och att man är lojal mot den gruppen och tycker samma saker. Och tycker du inte de sakerna, då är du illojal och en motståndare. Mm. Du har jobbat med könsdysforifrågan i 25 år. Du har hört med i statliga utredningar kring den här frågan också. Hur ser du på själva könsdysforin? Vad är det för någonting? Och i synnerhet också när vi kanske kommer till barn eller folk under 25 år. Personer under 25 år.
vars hjärna inte fullt har utvecklats ännu. Det är en stor fråga, men du får gärna... Men det är en viktig fråga. Ja. Jo, jag kom ju in i detta fältet på 90-talet, så det är väldigt länge sedan nu. Och då kallade vi det transsexualism. Och det var ju ett väldigt ovanligt tillstånd. Vi pratar om 10-14 per år i Sverige som då ansökte om att ändra sitt kön och också operation och medicinsk behandling och så. Och det var ju vuxna vi talade om där. Och det vetenskapliga stödet för att vi hjälpte personer var mycket svagt även då. Men det var ju nästan så att de som arbetade i fältet kände nästan alla patienter. Så att hade det gått väldigt dåligt för samtliga så hade man på något sätt märkt det. Men det fanns ju lite studier förstås som visade att man fick bättre livskvalitet och minskad könsdysfori och så. Barn fanns också, och det finns studier från den tiden som uppvisar då vad man kallar ibland könskonträrt beteende. Och de följdes upp, men det visar ju sig att det var ytterst ovanligt att de personerna växte upp och önskade byta kön som vuxna. Bland pojkarna så var de ganska stor andel visade sig vara bli homosexuella och levde som nöjda med det. Bland flickorna var det lite mer blandat. Och så var det en liten minoritet, men den var verkligen liten, som då fortsatte att ha en önskan om att byta kön när de var vuxna då. Så det där med barn var inte riktigt aktuellt. Men sen så kom då, det var ju en del som kom som 18-åringar. Och där vi då tyckte att det hade ju varit väldigt bra om vi hade kunnat, som på något sätt kändes solklara. Den här personen vi ska, det här är transsexualist, vad vi menar med transsexualist, känner sig inte hemma i sitt kön, lider mycket av det, skulle förmodligen må bättre av om vi hjälpte den personen medicinskt. Och då tänkte man, det hade ju varit bra om vi hade kunnat stoppa puberteten på den här personen. För då hade man ju inte behövt ta bort brösten om det var kvinnor. Och man hade haft en ljus röst. Om man var på det här måste ha uppstått internationellt då att de här frågorna kom upp? Eller var det en fråga som kom upp i Sverige enbart? Alltså vi tänkte på det i Sverige också. Ja. Var liksom samtidigt ungefär överallt i världen man började ställa de här frågorna? Nej, alltså så historieskrivningen har ju blivit att det var holländarna som kom på detta. Och utvecklade ett protokoll för hur detta skulle gå till. Och det kallas ju nu då internationellt The Dutch Protocol. Och det går ut på att man då behandlar barnen med... Det är en slags kemisk kastrering. Den har använts tidigare. Prostatacancer, faktiskt av sexualbrottsförövare också. Och så man slår helt ut könshormonbehandlingen. Och då kan man kalla det pubertetsblockerande behandling till exempel. Också barn som kom för tidigt i puberteten. Där har man använt det som bara är 7-8 år. Det var en etablerad behandling, men då tänkte man sig att det kan vi göra även för barn som då uppvisar könsdysfori. Då kommer ju inte de i puberteten. Och då har det flera fördelar. En är ju då att man får tid, menar man, att reflektera över detta. Så man kanske kommer fram till att nej, men det här var ingenting för mig. Och då är det bara att ta bort behandlingen och då kommer barnen i puberteten naturligt. Och det andra var då att om barnen då vill gå vidare och byta kön, då har inte de här som vi kallar sekundära könskarakteristika, det vill säga komma i målbrottet, få bröst och kroppsbehåring och så. Då har inte det hänt, så då blir det mycket lättare för den personen sen att passera i sitt nya kön. Så då gjordes det studier i Amsterdam som senare har kritiserats för att verkligen inte visa det de säger. Men tolkningen av den studien får man säga, för det var verkligen magert underlag. Men det var att det var väldigt positivt då. Men det var väl väldigt få som säger magert underlag. Hur många patienter talar vi om? Ja, nu minns jag inte den i huvudet. Men nu gissar jag på 45, men det är en gissning. Men det var väldigt få. Och det normalt brukar man ju ha kontrollgrupper i studier också. Man har någon grupp som inte får den här behandlingen och jämför med. Och sånt fanns inte. Och uppföljningstiden var väldigt kort och så vidare. Men med väldigt magert nu. Och då måste man säga att på den tiden så handlade det om så väldigt få fall. Det var få vuxna, det var ännu färre barn. Så i Stockholm så började man ju då tillämpa det här holländska protokollet.
Och det är många som kritiserar att man gjorde det på så magert vetenskapligt underlag, och det kan finnas skäl att kritisera det. Men man måste också säga att detta var ju i stort sett individuella fall. Det var så väldigt ovanligt. Så det var inte, jag tycker inte det var så konstigt att man ändå provade detta faktiskt. Men sen hände ju detta att förekomsten exploderade. Så istället för ett barn ett år, inget nästa, två barn nästa år, så talar vi om hundratals barn. Och det finns en korrelation då, menar en del jag har hört, att det finns en korrelation med sociala media och iPhone. 2008 när det introduceras, att då börjar en explosion av personer som identifierar sig själv, bland barn i alla fall, som könsdysfora. Eller stämmer det? Ja, nej, men precis. Så att det är ju då en fråga, varför skedde denna explosion? Mm. Och där har ju folk olika förklaringsmodeller. 2013 var det ungefär. Okay. Ganska exakt. Och den som förklaring som du är inne på då, det är ju att det är sociala medier, men det är inte bara det, utan det är att sociala medier fanns i telefonen. Så sociala medier kom ju lite tidigare, telefoner kom lite tidigare, men just att man hade dem i telefonen och att ungdomar hade detta ständigt. Det inträffade just då, 2012-2013. Och då ser vi alltså en explosion av könsdysfori i hela västvärlden. Och det är precis samtidigt. Så jag, på symposiet som du var, så visade jag några kurvor från Nederländerna och några kurvor från Sverige. Och de är ju precis överlappande. Så det är inte under en 10-årsperiod, det är under en 1-2-årsperiod. Och då är det främst då biologiska flickor, barn som är födda som flickor, som drabbas av detta, men även pojkar. Och då är det några som drar slutsatsen att det här är någon slags social smitta då. Man exponeras för denna tanke att dina besvär kan bero på könsdysfori, och för det finns det en behandling, och det ser man då på TikTok eller några andra sociala medier. Och då gör man detta till sin egen förklaring till varför jag mår som jag mår, och sen söker man hjälp för könsdysfori. Så det är en förklaring. Det skulle ju många inte hålla med om, utan då skulle man säga att det har alltid varit så här vanligt. Utan vad som hände kring 2013 då, det var att det här blev mer accepterat. Så barnen vågade säga det. Det har alltid varit så här många barn som känner så, men nu vågar man säga det. Det är väl en förklaring. En annan förklaring, men den är inte sannolik, det är att olika lagändringar, till exempel i Sverige, så krävdes det tidigare att man skulle vara steriliserad, inte kunna få barn, om man ville byta kön. Och det togs bort då, ungefär då också. Så jag har också lyft som en förklaring. Men den är osannolik, eftersom det var ju bara Sverige. Och vi ser ju alla, precis samma fenomen i alla andra länder. Så det skulle vara konstigt om vår lag... Är det här ett ilandsproblem? Alltså att det är, som du säger, det är västvärlden. Förekommer det här även mer i så att säga, primitiva kulturer, så att säga, om du kanske kommer till isolerade stammar någonstans, de få som finns kvar, förekommer i de här kulturerna, och man säger att det här alltid funnits, kan man se några tecken på det historiskt, att här kan vi se i historiska forskningar att det fanns intressen, om det inte var accepterat så fanns det intressen av det, kanske i grupper som välbärgade människor som kunde leva ut sina liv utan att någon kunde lägga sig i på stora herrgård eller vad som helst. Mm. Finns det några spår av det här så att man i sådana fall kan utsluta att det inte bara är ett modernt fenomen, utan det är någonting som finns hos människor överallt, spritt över tiden och geografiskt? Så en standardföreläsning om könsdysfori skulle innefatta just det, att man nämner några historiska personer och man nämner också några exotiska kulturer där det har funnits speciella namn och en speciell plats i den sociala ordningen för personer som inte riktigt identifierar sig som varken man eller kvinna och så. Nu är inte jag antropolog, så att jag vet inte riktigt hur säkra de där data är. Men jag skulle, min gissning skulle vara att det här har förstås, så ovanligt som det var förut, så på den nivån
skulle jag, men det är bara en gissning, skulle jag gissa att det har förekommit i de flesta kulturer. Och ibland har man hittat på namn för detta och man har hittat en roll för de här personerna. Ibland kanske det handlade om att det var folk som var homosexuella, men det var helt tabu och då kunde man leva mer i någon slags kvinnoroll och det kunde vara accepterat. Det kan finnas massor med förklaringar. Men det korta svaret på den frågan är att jag tror, men det är verkligen bara en tro, att vissa personer har nog känt så här sen urminnes tider. Det är nog någonting. Det skulle jag tro. Men däremot den här stora förekomsten som vi ser idag, det ser vi ju inte. Finns ju inga likheter. Det hände 2013 i OECD-länderna i stort sett. Ingen annanstans. Mm. Kan ni se om det finns någonting i hjärnan hos dem som har könsdysfori som skiljer sig från andra personer? Så det är ju en typisk sån fråga som man, och det har bedrivit sån forskning. Ivan Karsavik på Karolinska institutet har gjort sån forskning till exempel. Men jag skulle nog sammanfatta den forskningen som nej, det kan vi inte. Det finns ingen metod som vi kan använda för att säga, ja, vi har misstankar könsdysfori, vi lägger det i en sån här hjärnscanner och så kan vi se att ja, det hade du inte alls. Men kan ni se det på någon annan typ, om man nu ska se, du är ju expert på bipolaritet exempel, kan man se om en person är bipolär i hjärnan, alltså går det att mäta sånt här överhuvudtaget? Det är en väldigt bra poäng, därför att det är ett mycket mognare forskningsfält. Ja. Det är många fler patienter och där har man ju gjort sådana ansträngningar. Och visst, vi ser skillnader på personer som har bipolär sjukdom och på kontroller. Men det är ju inte alls så att vi kan använda den metoden för att diagnostisera detta eller säga att nej, det var en ångestsjukdom istället. Så det vore ju helt osannolikt förstås om vi kunde göra det på det här området. Vad gäller män som identifierar sig som kvinnor, så finns det mig veteligen ingenting biologiskt överhuvudtaget. Vad gäller kvinnor som identifierar sig som män, så finns det lite antydan till tillstånd som är förenade med ökade nivåer av manligt könshormon. Inte så att det är, om man mäter det så är det alltid högt hos de här personerna, inte alls. Men däremot i tillstånd som vi vet innebär förhöjda halter av manligt könshormon, finns några sådana tillståndskvinnor, då är frekvensen kvinnor med könsdysfori något högre. Så könshormoner kan ha någonting med saker att göra. Det kom ju en stor rapport här med, jag tror hon är ordförande för barnläkare i England, Hilary Cass. Just det. Det var ganska omfattande, vad jag förstår, den rapporten. Ja. Vad kom man fram till i den rapporten? För den har varit ganska omtalad de sista månaderna. Ja, precis. The Cass Review kallas den ju. Nej, men bakgrunden var att det fanns ett sjukhus i London som heter Tavistock-kliniken som behandlade de här barnen. Och det var en del visselblåsare där som antydde att det hela går inte rätt till. Det går för fort och barnen får inte den annan psykiatrisk vård som de är i behov av. Så. Och sen fanns det också ett mycket uppmärksammat rättsfall där en person, biologisk kvinna då, ångrade sig och stämde kliniken för att de alldeles för snabbt hade gett henne pubertetsblockerande hormoner och hormonbehandling. Och vann i första instans men förlorade i andra. Men allt detta ledde fram till att vi måste göra en genomlysning av den här vården. Och det har hon tillsammans med ett stort antal medarbetare gjort, så det är en väldigt gedigen rapport, det är flerårigt arbete. Och vad de gör är ju att de, för det första kommer de fram till att barn som har könsdysfori har fått sämre vård än andra barn som har psykisk ohälsa. Eftersom man har inte tagit hänsyn till det, utan man har bara fokuserat på det här med könsdysfori. De har fått hjälp för det, men de har inte fått hjälp för något annat. Som kan vara underliggande orsaker, eller som kan vara, skulle en del säga, konsekvenser av könsdysforin, eller som kan vara parallella fenomen. Allt är möjligt. Man förenklar helt enkelt när de kommer och säger att de har könsdysfori. Man har varit helt inriktad på att detta är den enda förklaringen till varför patienter mår som de mår.
Så det har lett då till en reform av hur vården ser ut där. Man ska inte ha en speciell klinik. Men det andra som de gjorde, det var ju att de undersökte vilket vetenskapligt stöd finns det för att ge hormonblockerande behandling till barn. Hjälper det barnen? Och det hade vi faktiskt gjort i Sverige innan i det här SBU som är en sån statlig myndighet som undersöker evidensen. Och vi fann ju inget vetenskapligt stöd för den frågan. För du var en av fem experter i den här. Precis, precis. Vi fann heller inget, alltså vi kunde inte säga att det är bevisat att det inte hjälper. Utan det var helt enkelt för dålig och för lite vetenskap för att kunna säga någonting överhuvudtaget. Och det kommer de fram till. Precis samma förstås, så blir det. För det finns regler för hur man gör de här systematiska metaanalyserna som det kallas. Så de säger att nej, vi ska inte ge pubertetsblockerande behandling till barn. För det finns inget vetenskapligt stöd. Och det har också Socialstyrelsen sagt nu. Så nu är det så i Sverige att det ska inte ges utom i exceptionella fall, säger man. Och inom ramen för forskning. Så att om vi skulle göra en forskningsstudie och undersöka det så kan vi göra det. Och vad exceptionella fall är lite oklart. Men jag tycker det är bra att Socialstyrelsen skriver så. Och inte bara säger att man absolut inte kan ge det. För man kan absolut tänka sig individuella fall där man ser att det här är bästa sättet att hjälpa den här personen. Så jag tycker det nådde en ganska bra... De rekommendationerna som är nu från Socialstyrelsen, de är i enlighet med vetenskapen. Vi pratade här om underliggande orsaker. Kristoffer Gillberg föreläste ju också då, han är ju väldigt framstående inom NPF-forskning. Han talar om någonting som heter essens. Jag ska inte bryta ner, jag kommer inte ihåg vad alla de där bokstäverna står för. Men det är att han menar att det kan finnas överlappningar mellan olika NPF-diagnoser och könsdysfori. Antingen att det är könsdysfori en orsak av det eller tvärtom. Vad har du för tankar kring det här med essens? Jo, men en observation som många har gjort helt internationellt, det är att den här stora ökningen av unga som söker för könsdysfori, bland dem så finns det en oproportionerligt stor andel som har autism eller autismlika symptom. Det finns också annan psykiatrisk ohälsa. Men det sticker ut. Och då... autism är inte mitt specialområde. Men så mycket vet jag att det är förenat med att förändrad kroppsuppfattning. Man trivs inte med sin kropp. Och också lite så här... kan vara identitets... Vem är jag? Det är också sociala svårigheter förstås. Det är ju själva symptomet vid autism. Utanförskap och så. Och då om man har de beteendena eller symptomen som är vanliga vid autism. Och så får man höra om ett fenomen som könsdysfori. Som ju stämmer på många sätt. Jag tycker inte om min kropp. Jag tycker inte om att se mig själv naken. Jag känner en olust inför det. Jag känner inte att jag vill närma mig andra människor i någon slags närhetsrelation och så vidare. Då kan du i själva verket ha könsdysfori. Och då är det ju möjligt att man nappar på den idén och tänker att men det är ju det jag har. Snarare än det här autism. Och det är väl så som tanken är lite grann att det är det som autismen är på något sätt grunden som gör att man uppfattar vissa symptom som då skulle kunna misstolkas för könsdysfori eller omtolkas för att passa i en könsdysforimall. Tror du det finns någon också kulturell bekräftelse i det här? Alltså om jag är autistisk, jag är svårt att passa in, känner mig utanför, har svårt att liksom relatera till folk. Och om jag då kommer ut som trans så blir jag bekräftad. Jag har en community på nätet. Jag hyllas nästan som lite avantgard i samhället. Att du kan gå från att vara utanför till att bli ganska inne. Finns det någon, den form av kulturell aspekt också kanske uppmuntrar ungdomar att kliva in i. Och säga att ja, men jag är transa, jag är pojke, jag är flicka.
Ja, men jag förstår hur du tänker, men jag tycker innan... Det här är ju inte barn som söker av ingen orsak alls. Man ska nog inte säga att man tyckte det här var en fräck idé och så. Så är det nog. Det skulle nog de här klinikerna som jobbar med det säga att så är det sällan. Utan det här är personer som inte mår bra. Och att det är vanligare med suicidförsök till exempel. Det är vanligare med ätstörning. Det är vanligare med depression och all sorts. Och hemmasittare från skolan och så. Allt sånt är mycket vanligare i den här gruppen. Så det är en lidande grupp. Mm. Så jag skulle väl mer säga att det handlar om att man får en lite för enkel förklaring till sina symptom. Sen kan det där spela in också naturligtvis. Just nu är det ju... Nu är inte jag någon i ungdomskulturen så mycket, men det är ju inget negativt att vara trans. Jag tänkte, ett tag var det väldigt inne att man hade tics. Så att ungdomar la upp sina tics de hade, och så plötsligt hade alla tics. Alltså det var en smittoeffekt av tics. Och jag menar inte att man ska liksom förenkliga eller förlöjliga på något sätt. Men just den här smittoeffekten kan ju vara väldigt kraftig när man är just, om vi nu talar om unga flickor och pojkar i tonåren, men det, som söker identitet. Ja, men det där är glad att du tar upp det. Därför att det är lite mer okänt, men det har förekommit en tics-epidemi, och vi kallar det Tourettes syndrom då. Och det är precis som du säger, där står det väldigt klart, där har ungdomarna samma typ av tics som en känd TikTok-profil. Så att det handlar om imitation är ställt utom allt tvivel. Men det är inte att säga att det här tillståndet inte skapar lidande, därför att de har fått så svåra tics så att de har ju sökt neurologer. Alltså, och ibland har det varit... det ska jag inte säga. De som smittas av det här? Ja, de som smittas av det, de drabbas verkligen. Och de uppfattar inte att de går och leker och imiterar några tics, utan... Man kan till och med kalla det att de har drabbats av en svår sjukdom. Det är bara det att orsaken är inte någon bakomliggande neurologisk störning som de har. Själva orsaken är att de såg de här ticsen på TikTok. Men det är inte att nedvärdera deras lidande eller deras problem. Det kan vara tvärtom vara ganska svårbehandlade, de här ticsen. Och sådana epidemier som smittar socialt har vi sett genom historien många gånger. Du nämnde ju om skrattsjukan i Sydamerika. Skrattsjukan, ja, precis. Vet du gärna om den? Jo, men i Afrika tror jag det var, någon på afrikanska kontinenten. Jo, men då var det flickor som började skratta. Och det smittade då så att andra började också skratta. Och de skrattade så till en milda grad att de slutade äta. Och där blev det sjukhusvård i många fall. Och det spreds från by till by så här. Så det blev ett riktigt sjukdomstillstånd. Men de hade ju ingen sjukdom i någon slags biologisk mening. Och när den här smittan till slut klingade av så försvann ju det. Och det är inte så att vi lever med skrattsjuka som då och då. Eller någon konstant prevalens av skrattsjuka. Utan där var det ju så solklart att det var en psykologisk epidemi. Men en allvarlig, det kan vara allvarliga saker. Och det är inte de här, det är inte så att du och jag är immuna mot det. Det är inte så att de som drabbas av det här är någon slags annan typ av människor. Förmodligen är vi lite olika känsliga för att drabbas av sådana psykologiska epidemier. En form av hysteri eller vad man kallar för? Ja, men jag är ett väldigt... Alltså, du kan tänka dig att någon börjar kräkas inne på jobbet därför att det luktar så illa och det verkar vara någonting i luften. Om det händer så kommer du få utrymma skolor och flera kommer drabbas och flera kommer vara hemma. Kanske du och jag. Därför att så fungerar vi. Då känner vi efter och plötsligt tycker vi att det luktar lite konstigt och plötsligt känner vi oss dåliga i magen. Det där, så är det. Så är människor. Och man ligger verkligen och kräks av det här. Men det var ingenting. Det var inte mögel i huset. Och då går den psykologiska smittan över. Men detta, att tala om detta som är välkänd kunskap, det är så det fungerar. Anses då av vissa som att det skulle vara att man skulle på något sätt nedvärdera eller
förminska lidandet hos de här patienterna. Det handlar inte alls om. Men det är ju väldigt viktigt om att ta reda på om det finns en sån här psykologisk smittsam komponent. Därför att eftersom det är ganska mycket behandling och lidandet är stort och funktionsnedsättning och så är det ju inget bra att det här sprids till fler människor. Alltså, och det betyder ju inte att det inte är bra att vara trans. Det kan vara hur bra som helst att vara trans. Men det är ju inte bra om fler personer, om vi måste operera fler personer, om vi måste livslångt hormonbehandla fler personer. Det kan ju inte vara en bra sak. Om vi kan lösa det på något annat sätt som inte innebär ingrepp och medicinska ingrepp, så måste ju det vara bättre förstås. Och om vi då helt förnekar, om vi bara sätter oss på spjärnar emot och säger att det kan inte vara psykologisk smitta, den där Landén, han är helt galen. Ja, men då har vi inte den chansen att kanske arbeta med det fenomenet. Och jag tycker, jag förstår inte det tänkandet. Kan det vara svårt att prata om sådana här när du ser då lidande barn, många av de här barnen, om vi talar omyndiga barn eller unga vuxna under 25. Man ser människor lider, det är svårt att ta ifråga, man kan känna att det är ifrågasätt, att det blir grymt. Finns det liksom en emotionell blockering att kunna prata om det här på ett ganska objektivt sätt? Jag vet att du nämnde i det här också i ditt föredrag kring de apatiska barnen som var. Jag vet ju själv då när en person sa att liksom, nej, men det här är bluff, och jag tänkte så här, men fy vad grym du är liksom. Det här barnen mår ju jättedåligt liksom. Hur kan du ifrågasätta det? Och så visar det ju sig att det var ju liksom föräldrarna som drev på det här för att de skulle få uppehållstillstånd. Hur ska vi skilja på vad som är kanske smittoeffekt som vi måste prata om öppet och då kanske då barn som verkligen har könsdysfori. Det är en väldigt komplex fråga att närma sig, där det rätt finns liksom fallgropar man kan falla i, som man inte kan prata om det här på ett objektivt sätt. Mm. Det är verkligen jättesvårt. Jag tänker att om man låser sig vid... Det är väldigt speciellt det här att man låser sig vid sin egen förklaringsmodell. Det vanliga i psykiatrin där jag jobbar, det är att man söker för någonting, man mår inte bra på något sätt. Ibland har man någon egen förklaring till varför man mår som man mår. Men den är ju inte så bergfast ofta. Och det är ju inte så att vi, om du kommer till mig och säger att jag är så deprimerad för att min chef är så elak. Då lyssnar jag ju på det förstås och frågar vad chefen pratar om. Men sen kom vi fram till att när du bytte jobb så var du lika deprimerad. Eller, ja, det verkar inte ha något samband. Så vi arbetar ju tillsammans med detta då. Och sen försöker vi då hitta på vilket sätt vi ska hjälpa dig på bästa sätt och så. Men könsdysforivården skiljer ju sig väldigt mycket där. Eftersom förklaringen är given av personen som kommer till oss. Och det är väldigt svårt, det är en utmaning. Och vi har idag egentligen inte något riktigt sätt. Jag tror ju fortfarande att det är så, precis som du säger. Det finns personer med könsdysfori som vi någon gång kommer behöva hjälpa med ett könsbyte. Men jag skulle säga att majoriteten av ungdomar idag, det hade varit bättre för dem att de inte kom i kontakt med könsdysforivården överhuvudtaget. Men jag har varför inget. Det? Därför att det bara befäster den här. Här har ju då professionen gjort ett misstag. För vi har ju gått med på vad vi har kallat då ett affirmativt förhållningssätt. Av självdiagnoser då? Eller? Ja, det betyder att vi får absolut inte ifrågasätta det som patienten säger. Mm. Så de gör en självdiagnos och ni ska affirmera det? Vi ska bara affirmera det och säga och gå med på patientens önskan. Och att ha respekt för patienten och använda det pronomen som patienten vill, det kan man naturligtvis, eller det ska man göra av ren respekt. Men däremot så är det ju helt oprofessionellt att i varje enskilt fall acceptera patientens egen förklaring och eget önskemål. Så gör vi ju aldrig annars i medicinen. Då behövs ju inte vi. Då kan vi ju ha någon automat bara som
som förskriver behandling. Så där har ju professionen, tycker jag, misslyckats med att säga att vi behöver faktiskt utreda så gott vi kan detta. Men så fort man har sagt det så är ju då frågan, men hur ska du utreda det? Och det har inte jag svarat på idag än. Vad tänker läkarna i snitt? Har de, dina kollegor, vad tänker de egentligen? Har de på något sätt att det här ideologiska tycket är så starkt att man inte orkar stå emot det? Eller tycker de själva de är övertygade att vi bör affirmera? Eller hur bedömer du ditt kollegium i den här frågan? Ja, det är ju många förstås och många inblandade. Men dels är det en selektionsprocess, tror jag. För att det ideologiska inslaget i könsdysforivården har varit stort ganska länge. Även när jag var aktiv kring sekelskiftet. Och det är klart att om man har svårt för det, och man tycker att det här är inte så som vi brukar bedriva med medicinsk vård. Vi brukar titta på vetenskap och vi brukar inte ha sånt tryck på oss att säga exakt rätt ord. Det som är ett korrekt ord ena året är djupt kränkande nästa år. Man måste hela tiden följa med den här ideologiska utvecklingen. Så om man då inte vill vara med i det så blir det en selektion av personer som är kvar i könsdysforivården som omfattar det här tankemönstret. Och det tycker jag mig se. Men sen är det naturligtvis också så att många, eller alla, är ju där för att man vill hjälpa de här personerna. Och man ser ju också lidandet och man ser att, och också att man ofta gör nytta, tror jag många känner. Inte alltid så klart att det är den här könsdysforivården som gör nytta, men att omhändertagandet och att bara följa personer och så. Ofta blir patienter bättre, även från en depression, om man bara följer dem. Och då klart att då bekräftas man i sin uppfattning om att man gör detta rätt. Och det är inte fel att göra det, men sen måste man ändå titta på det objektivt sett med vetenskapliga ögon faktiskt. För att annars kan vi ha vilken verksamhet som helst. Folk mår ju bättre av kristaller och andutdrivning och allt möjligt. Och det betyder inte att vi ska göra det bara för att personerna säger att de har bättre av det. Hur skulle du vilja forma könsdysforivården när det kommer barn som inte är myndiga? Nu, det är förstås att det inte finns någon fits-it-all-modell, men om du skulle uppnå några grova drag, om du skulle få lägga upp så här borde vi hantera det? Ja. Då tror jag för det första att man absolut inte kan ha någon direkt remissväg till någon könsdysforimottagning. Det tror jag är direkt skadligt. Alltså att man kan skriva remiss från skolan eller något sånt där. Eller egen remiss. Utan har ett barn psykisk ohälsa så ska man ses av i första hand primärvården kanske. Men sen av barn- och ungdomspsykiatrin. Där ska man bedöma patienten. Och då ska man ha en helhetssyn. Och man ska inte, så fort man får höra könsdysforibegreppet, säga ja, men då så skriver jag en remiss dit. Utan man ska utreda detta brett. Man ska titta på hur det ser ut i familjen. Hur det är med syskonen. Vad har de för slags symptom? Och sen så ska man behandla det som man vet man kan behandla. Och ätstörning, depression, ADHD, autism kan man inte behandla, men man kan göra väldigt mycket för att hjälpa det. Om det efter att man har gjort allt det, och då talar vi år, fortfarande är så att den här personen har en tydlig könsdysfori, då får man ju då ta hjälp av en könsdysforimottagning. Så skulle jag se det. För det tror jag har varit en del av problemet, att man har bypassat den vanliga barn- och ungdomspsykiatrin, där man har en massa sätt att hjälpa barn. Och så har man då gått på ett medicinskt spår, där då slutresultatet är kirurgi och livslång hormonbehandling. Det tror jag riskerar skada, eller har skadat. Det vet vi ju att det har skadat barn. Nu när det är så många då minderåriga, skett en explosion, jag vet inte vad siffrorna är exakt, om det är 1000 eller 2000 procent fler än för 10 år sedan eller 20 år sedan. Men hur som helst har ju siffran galopperat. Ser vi också fler ångrare nu? För jag tänkte,
kanske för 30 år sedan, så de som var transsexuella var ju hardcore. Alltså de hade hela samhället emot sig, liksom. De var verkligen övertygade. Men alltså idag är det lättare, så att kanske de som skulle växa ur det går in och tar hormonblockerare, kanske tar operera sig, skär av sig, könsorgan. Ser ni också en ökad antal nu ångrare som vill detransitionera? Och då måste jag svara omständigt på den frågan då. Mm. Det första är att jag har inte sett några färska siffror på det. Det är det ena. Det andra är att det ska ju rätt mycket till för att du ska få en siffra på det. Då ska du ju gå hela vägen och ändra tillbaka juridiskt kön. Och sen ska dessutom någon forskare bestämma sig för att man vill undersöka detta fenomenet. För det syns ju inte av sig själv. Liksom. Det är inte så att Socialstyrelsen automatiskt gör statistik av detta. Så svar på den frågan är att det vet vi inte från några vetenskapliga studier. Och det är också ett av skälen till att vi vet inte så mycket om hur många som ångrar sig. De siffror som ofta nämns är sådär 2%, och det låter ju inte mycket. Men det är ju då till exempel min egen studie från långt tillbaka i tiden. De som faktiskt först gjorde hela processen, sen gjorde hela processen tillbaka igen. Så det är ju maximal ånger. Man kan ju tänka sig att man ångrar sig på många sätt. Att, ja, men nu har jag gjort detta. Det borde jag inte ha gjort. Men nu är det som det är. Är det ånger? Och sen finns det en del som argumenterar för att ånger är helt irrelevant i sammanhanget. Det handlar om människors autonomi. Om man vill byta kön så ska man få göra det. Om man sen ångrar sig, ja, då får man ångra sig. Precis som man gör när man gifter sig. Eller tar andra beslut som man kan ångra. Så ånger borde inte vara en faktor, är den del som argumenterar för. Mot det kan man ju säga att för sjukvården måste det ju vara en faktor. För att då har ju vi gjort någonting som har skadat patienten. Och vi har också gjort någonting som har kostat massa pengar och resurser. Så hade vi kunnat identifiera dem tidigt, så hade det varit bättre för alla. Och en sista sak om ånger, det är ju att jag inte... Jo, nej, och sen ska jag säga att vi hör ju mer sådana historier nu. Alltså det är fler som är öppna med att jag ångrade mig och så. Så det är ju inte en eller två, utan det är ju många som vittnar om detta. Men hur vanligt det är procentuellt sett, det kan jag inte svara på. Men sen är det också så att även om ett könsbyte skulle vara fel för en person, och vi skulle på något magiskt sätt kunna veta detta i någon parallell historisk verklighet, liksom, så är det kanske ändå inte säkert att den personen ångrar det sen. Och det beror ju på att det är ju så vi är som människor. Vi anpassar oss till den situation vi har. Du åkte till Myanmar där och arbetade i 5 år. Och sen så var det upplopp på gatorna. Men du ångrar inte det. Därför att det var en erfarenhet jag hade i livet och så. Men det kanske hade varit bättre för dig att inte vara i Myanmar. Eller kanske inte. Dåligt exempel. Men förstår du vad jag menar? Man kan acceptera ganska mycket. Och till och med folk som drabbas av en del sjukdomar kan ju säga, som bipolär sjukdom till exempel. Många säger faktiskt att jag skulle inte vilja vara kvitt min sjukdom, för den har gett mig så mycket annat. Men det betyder inte att bipolär sjukdom är bra. Så inte ens om vi skulle ha ett perfekt mått på ånger, så skulle vi veta om beslutet var rätt. Hänger du med på den? Ja, precis. Men jag tänker på en del blir ju sterila också, att man inte kan skaffa barn. Det är ju en ganska irreversibelt ingrepp som sker, som man kanske tar. Ja, men som i Sverige har vi blivit mer återhållsamma. Kanske i USA gör man de här ingreppen, kanske man är 16, 17, och kommer fram till att nej, men jag vill ha en familj, jag ångrar det här. Och så liksom, det är ju stora beslut som får effekt på en hel människas framtid. Ja, och där, absolut. Och även hälsa. Och hälsa, precis. Nej, men det där är ju tunga argument för varför man inte ska göra detta med barn överhuvudtaget. Utom möjligen då, som Socialstyrelsen säger, i exceptionella fall, vad det nu är. Men alltså, det är ju nonsens att man kan fråga en 14-årig flicka
hur intresserad hon är av att få barn 15 år senare. Det går ju inte för en 15-årig flicka att svara på det. Så att, ja, men vi frågade och hon sa att hon inte var intresserad av det. Det går ju inte. Utan det är ju precis som du säger, att när man griper in med den här hormonbehandlingen så gör man saker som får livslånga konsekvenser. Och så brukar vi ju aldrig göra annars. Jag tycker ett bra exempel är den här ADHD-epidemin som vi ser i Sverige. Den behandlas ju med centralstimulantia, amfetaminlika preparat. Och det är ju många som är mycket oroliga för det. Med goda skäl. Vad är det vi gör med våra barn när vi ger dem amfetaminpreparat? Liksom? Men det här talar vi om en helt annan skala. Här talar vi om att operera personer. Och livslång hormonbehandling, det är något helt annat än ett litet ritalinpiller som man kan sätta ut imorgon. Så jag tycker inte man borde ta sådana irreversibla beslut. Det är bättre att vänta. Mm. Du har varit ganska frispråkig i den här frågan. Stått för din åsikt i alla fall, som inte alltid är opportunt. Agnes Wold var ju med på den här symposiet också. Och hon har ju varit ganska offentlig kring att det finns bara två biologiska kön också. Och menar att det här också tränger in på kvinnofrågorna. Man kallar det för TERF, alltså de som menar att det finns bara två kön. Och det har ju mött väldigt, väldigt stort motstånd och stigmatisering. Vi har ju Harry Potter-författaren J.K. Rowling har ju en rejäl strid på sociala medier och blivit väldigt liksom isolerad från människor runt omkring henne. Vad har du att säga om debattklimatet i den här frågan och att om man har en avvikande åsikt så blir man så stämplad idag som transfob? Men det där är ju lite speciellt för hela vår... när vi arbetar med den här patientgruppen så är det ju mycket känsligt hur vi etiketterar och kategoriserar människor. Han, hon, hen, trans, binär, icke-binär, alltså det finns hur många kategorier som helst. Men alltså, det var inte för att vara raljerande utan och vi gör ju vårt yttersta för att då fråga personen hur man identifierar sig, hur man vill bli benämnd och så. Och det är någonting som då transrörelsen driver och det håller jag med om. Men sen gör ju transrörelsen detta då att så fort det dyker upp någon som inte håller med om vad de tycker, då sätter de en kategori transfob på den personen. Så RFSL är ju ändå en, jag menar, det är ju en aktad organisation. Så då är det någon som säger någonting som de inte håller med om. Och då går de ut och sätter en etikett på Agnes Wold och ger henne ett speciellt skampris för detta. Och det är ju, jag vet inte, vad är det medeltida metoder med någon slags skampåle? Eller vad, det är så otroligt, vad ska man säga? Alltså det är en lättja för det första, att man då inte bemöter argument. Men det är också ofint. Jag finns ju då listad på en sån här transfob-hemsida. Och på samma hemsida så står det ju vad man kan göra med de här transfoberna. Och det står ju där att en del tycker att våld behövs. Och jag uppmanar inte till våld, står ju på den här hemsidan. Men en del anser att det behövs. Liksom. Och skälet är ju då att jag har gjort en vetenskaplig sammanställning av evidensen för hormonbehandling av barn med könsdysfori. Det är inte riktigt hur vi tänker oss det fria ordet och hur en diskussion ska ske i en demokrati. Men det är ju inte det enda området där det fria ordet är hotat idag. Men det är sättet man arbetar på. När någon säger någonting som man inte precis håller med om, då är det du är outgroup, du är de onda och vi har ett namn för det. Just här kallar vi det transfob. Och sen är diskussionen över. Och det fungerar ju. Mm. Det fungerar. Därför att om någon vill konsultera Agnes nu så är ju hon då transfoben. Och det är ju då en person man vill ta avstånd ifrån och vars åsikter då inte längre räknas. Och så.
Så det är otäckt effektivt och det är också väldigt sorgligt. Och i slutändan så drabbar det oss ju alla. Saker vi inte kan prata om, de går ju åt skogen ända tills vi kan börja prata om dem. Då kan de ju bli lite bättre. Jag hörde till och med att, jag vet inte om det stämmer, men att det är några doktorander som vill att de ska bli av med sin professorstitel på grund av kritiken. Ja, och det är typexempel på hur man arbetar. Man kontaktar chefer och ber dem avskeda dem och man anordnar olika protester och skrämmer folk också. Jag har inte blivit utsatt för något sånt, men det är klart att jag tycker inte det skulle vara roligt om det hände mig. Och det är klart att till slut tröttnar man. Det finns ju de som är hur modiga som helst och driver detta ända in i kaklet. Jag hör nog inte till dem, utan det är, då får man bli tysta då. Men det drabbar ju inte mig. Jag kan göra något annat. Men det drabbar ju patientgruppen. Därför att då kommer vi fortsätta. Om detta är skadligt, och jag säger inte att det är skadligt, men vi vet inte riktigt. Men om det är skadligt och ingen får kommentera det, då drabbar det ju de personerna som utsätts för den här behandlingen. Mm. Du avslutade med en sak som jag vill att du ska lägga ut lite grann vad du tänker kring det. Du sa en ganska radikal sak. Du sa att det finns en väldigt mäktig och välfinansierad lobby som driver den här frågan att man ska tysta ner samtalen kring transvården. Kan du utveckla vad du menade med det? Vilka är de? På vilket sätt? Vilka finansierar de? Vad menar du? Jag vet inte riktigt hur jag uttryckte mig där. Men alltså det här kommer ju inte från ingenstans. Mm. Det här har ju uppstått. Och det finns lite olika intressen i detta. Och egentligen får du diskutera med detta med folk som är sociologer och som förstår politik och så. För jag är bara en läkare. Men vad jag ser för mönster här, det är att två krafter möts. Det ena är någon slags ultraliberal, extremkapitalistisk syn på vad människor kan göra med sitt liv och sina kroppar. Så att har du råd att ändra din kropp på något sätt, kirurgiskt eller biokemiskt eller med ett chip i hjärnan eller vad som helst, då ska du få göra det. Och det finns faktiskt ett namn på den rörelsen, den kallas transhumanism, och det har ingenting med transsex att göra, utan det är mer att alla sätt att förbättra den mänskliga existensen är tillåtna. Det finns inga gränser. Så det är den ena delen. Men den andra delen, det här ses ju ofta som en vänsterfråga. Jag tycker inte att detta är höger och vänster. Skitsamma, det är ju en medicinsk fråga, hur vi hjälper människor. Men det har blivit mycket en vänsterfråga att driva transrättigheter upp. Och då har man då gjort det lätt för sig att säga att det finns olika underordnade grupper som har det sämre, och vi stödjer alla underordnade grupper. Ja, det är klart att vi ska göra. Men hur vi stödjer de grupperna, det kan inte de här rättighetsivrarna förklara riktigt, utan då måste man ju gå till vetenskapen. Men då har man redan på förhand bestämt sig för att barn som uttrycker detta och är 11 år gamla, de har för det första alltid rätt. De hade fel när de sa att de var flickor, men nu när de säger att de är pojkar så har de alltid rätt. Och det finns hormonbehandling och det är alltid rätt att ge det och så vidare. Det har man liksom bestämt sig för i den här rättighetsrörelsen. Jättemärkligt åsikt tycker jag. Det är en typisk vetenskaplig fråga. Är det en normkritisk drivkraft på något sätt? Att man vill förändra alla former av rådande normer och att då halkar man in i det här för att det blir naturligt att halka in i det? Ja, så kan det vara. Precis, att man uppfattar detta som en normkritik och med någon slags automatik så är detta också något bra. Ja, så kan det vara, absolut. Och det blir ju det som blir så, alltså jag är varken det ena eller det andra vad gäller det. Eller jag är nog mer normkritisk än de flesta. Kanske. I vissa fall. Men så kommer vi in på det medicinska fältet. Det är ju det som gör denna fråga så speciell. Att det här handlar ju inte alls om, det är inte alls om gayrörelsen. Där handlar det ju om att, det handlar ju verkligen om rättigheter och attityder och avkriminalisering och så. Här handlar det om att få en behandling. Rätten till en medicinsk behandling. Och jag kan inte. Ja, det finns vissa andra exempel om personer som hade elallergi.
ville då få elsanering med offentliga medel till exempel. Och då uppstår ju frågan, finns elallergi? 1, 2, blir det bättre om vi sanerar elen? Och då är det ju så att i alla fall på 2:an har vi ett svar. Det blir inte bättre om vi sanerar elen. Och 3:e ska det offentliga finansiera det. Ja, just det. Men det hade du offentligt kunnat göra om det var så att alla med elallergi faktiskt blev bättre. Då har vi någon slags tillstånd och det finns skäl att hjälpa dem då. Men det är ju så att det blir inte bättre om man sanerar elen. Och då kan inte, då får man ha den uppfattningen att man är allergisk mot el. Men det är offentligt, det har ingenting med den saken att göra. Och det är samma sak här. Så vi har 1, är det könsdysfori? 2, blir det bättre om vi ger hormonbehandling? Och 3, då ska det offentliga finansiera det. Och 2:an har vi inget svar på. Och då kan inte det offentliga varken befatta sig med det. För att vi har en skyldighet att inte skada. Och än mindre finansiera det förstås. Men det gäller ju barn då. Vi pratar hela tiden om barn här. Inte om vuxna. Där är situationen annorlunda. Mm. Tack så jättemycket Mikael. Det var en jätteintressant samtal. Och en otroligt, vad ska jag säga, het fråga i samhället. Det var ju uppe till riksdagen nyligen. Där man sänkte åldern för juridisk kön. Och debatten kommer fortsätta. Mm. Tack så jättemycket att du kom. Tack för att du fick komma. Mm. Hej. Och tack du som har lyssnat. Och sprid gärna på sociala medier. Och välkommen tillbaka till nya program nästa lördag med Hotspot. Tack så jättemycket.